Hej, mitt namn är Karin och jag är en av grundarna till det väl. Vi är ett scale-up-bolag på Ideon i Lund. Nu just nu letar vi nya kollegor som vill vara med på vår resa framåt. Vi gillar teknik, personlig utveckling och vill ge dig en nära relation till vår ledning. Hos oss får du påverka både din egen arbetssituation och vårt företag. Vi ger dig möjlighet att utvecklas genom utmanande arbetsuppgifter och stöttning från våra uppskattade ledare. Vårt fokus blir att hitta rätt uppdrag som passar just dig. Jag hoppas du blir sugen på att klicka ansök, för vi vill jättegärna träffa dig.